Where do you come from? From Sweden. Sweden, yes. Very good. I'll make you the beauty picture together. Come on. One, two, smile, good one. Vi her fordi Thomas jobber så jævlig mye. Så nå får han 5 dager til å bare fokusere på sin familie. Ni är såna jäkla krafter. Är det safe? Ja, ja, ja. De vet vad de gör. Pappa! Pappa! Det är ju så att det där är kontrollerat. Pappa! Harry, Harry, Harry. Det är lugnt, det är lugnt. It was quite shocking. Everyone is fine. I mean, they know what they're doing. And he got so scared that he ran away from the table. What? Jag delar inte den upplevelse av det vi var med om. We have some privacy. What do you want? Se ut av bilen slik at du kunne komme tilbake og grav dem opp. 1, 2, 3. Du gråter jo ikke på riktig. Nei, det kanskje jeg ikke gjør. Men du har det ikke. Ebba, kom. Jag undrar hur jag hade reagerat om du hade gjort så mot mig.